Hittills har jag pratat om skatter. Nu är det dags att se på vad pengarna används till. Det här är en översikt från år 2010, då staten hade 99,8 miljarder euro i utgifter, eller 55,5% av BNP. Här finns också en jämförelse mellan 2009 och 2010. Största delen av pengarna används till socialskydd och pensioner, 43 miljarder euro. Utbildningen fick 11,7 miljarder och hälsovården 14,1 miljarder. 13 miljarder används på den allmänna offentliga förvaltningen. Hit hör till exempel riksdagen och alla tjänstemän och riksdagsledamöter, regeringen, presidenten, skatteförvaltningen, folkpensionsanstalten, alla det som gör vårt samhälle och gör det möjligt att betala ut alla dessa pengar. Det krävs ett enormt maskineri för att hålla igång en stat. Dessutom hör ränteutgifterna hit också. Och ränteutgifterna är förstås de räntor som staten betalar på sin statsskuld. Försvaret är förstås militären, och den allmänna ordningen och säkerheten avser polisen och domstolarna. Det fick båda 2,8 miljarder. Näringsstöd innebär det stöd som staten betalar till företagare, till exempel jordbrukare. Infrastruktur innebär allt från vägar, järnvägar, hamnar till elnät, vattennätverk och så vidare. Sådant vi använder varje dag utan att egentligen reflektera över dem. Och när det inte fungerar så då blir vi väldigt medvetna om dem. Den här posten fick 8,7 miljarder år 2010. Bland annat miljöskyddet fick 1,5 miljarder och fritid och kultur samt stöd till regioner fick 2,2 miljarder. Staten försöker att stödja regioner där människor flyttat bort, till exempel östra Finland och norra Finland är regioner som avfolkas, medan södra Finland förstås är en region dit många flyttar.